Hallå Sandra. Här sitter vi i bilen och nu ska vi visa hur man hittar till oss. Från Älvsbyn kommer vi nu. Från Älvsbyhåll, Älvsbyn och Bremberg och vad som då ligger efter den här vägen. Sikfors och namedropp allt vi kan. Ja. Då kan man välja att ta rakt fram eller så tar man vänster här som vi väljer att ta. Båda vägarna går bra att ta. Här i rondellen tar vi ut här. Så här är gamla centrallasarettet. Har vi här på vänster sida. Lungan och vad som låg här. Och vi fortsätter. På vänster sida så har vi Garnis. Ja. Och en av Bodens friskolor som heter Fria Emilia. Så här ska vi köra sakta. Absolut. Och i den här rondellen, om man kommer från vänster i den, då kommer man från Jokkmokk och Vittjärva, Vuollerim och de ställena. Mm. Då så passerar man nya Lidl. Och Dollarstore. Så vi tar höger här. Precis. Mot Luleå och Morjärv. Väg 97. På Garnisonsgatan. Vi andra i Boden ser Garnisonsgatan. På vänster sida här alldeles strax har vi Bodens återvinnings... Vad heter det? Återvinningen heter det. Där man kan köpa begagnade grejer. Här är rödljuset. Det första rödljuset man kommer till då tar vi rakt fram förbi Circle K. Jag kallar det Statoil. Och det gamla anrika Rönnbäcks gatukök. Mm-hmm. Fem smutsiga. Har du ätit där? Det är många år sedan, men jag har det. För något år sedan så åt du och jag och din man en glass här. Mm. Sist jag var här, det är kanske 2 år sedan. Finns det även fin köttrestaurang här på höger sida. Restaurang Da Vinci. Mycket här har vi kött. Ätit. Där har vi ätit. Mm. Väldigt gott kött. Mm. Många äter säkert pizza där också, men jag jobbar inte med det. Jag tror inte så många gör det. Du tror att man slutar med det. Mm. De har inte så många varianter. Jag tror det är kött. Mm. Men nu närmar vi oss ett till rödljus. Här kan man ju välja på 2 sätt. Ja. Man kan svänga höger direkt här. Eller ta nästa höger. Vilken ska vi välja? Den andra vägen är lite mer känd. Mm. Men vi tar den här för den är ju närmast. Den är ju det. Då svänger vi höger här vid Sandenskolans. Har du gått på den? Där har jag gått. Det var högstadieskola där på forntiden. Inte längre. Jag tror vet inte om det är socialförvaltningen eller vem som håller hus där. Jag vet inte heller. Det är inte riktigt pinsamt här vad vi vet om våran stad. Men något som vi vet med säkerhet det är att här inne finns Sandens hälsocentral på vänster sida. Och nu får man börja vara lite uppmärksam på korsningen. Gupp-skylten ut med blinkers. Mm-hmm. Och då kan man se på höger sida, där är fiskgubben som jag kallar det. Där är en man som på fredagar säljer jättegod rökt fisk och räkor och grejer. Och nu är vi här, rakt fram på våran gata som heter Sturegatan. Och ser ni skylten där uppe? Den är röd. Jajamän. Den tar vi sikte på. På höger sida, Bodens enda kommunala högstadieskola. Här ser ni, svänger vi vänster. Ja, och då börjar vi närma oss väldigt mycket här nu. Mm. Då ser man den fina skylten glittra, visar du den? Ja. Vacker test, det är också våran affär. Mm. Och Ojanpär är våra fina kompisar i källaren som säljer bildelar och sånt. Perfekt. Ja, men vi säger tack så mycket för rundvandringen. Varmt välkomna. Ja. Hej. Hej.